Hårdrocksinfluerad folkmusik. Ja, så kan man beskriva bandet Pilgrims musik, enligt dem själva i alla fall. De skriver egna folkmusiklåtar, men de spelar även traditionella låtar på sitt eget speciella vis. Bandet började som ett engångsprojekt, men de hade så kul tillsammans att de bestämde sig för att göra en mer seriös satsning och släppa en platta. Så nu, efter 3 år, så är Pilgrims debut EP Jävlar anamma släppt. Och releasefesten, den hade de på restaurang Claessons andra i Kronoparken Karlstad den 10 december. Pilgrim, jaha. Releasefest, eller hur? Precis. Pilgrim, berätta om ert band. Ja, vi är 4 personer som gillar att spela ihop. Och det finns en de som tycker att det låter rätt bra ibland, så då börjar vi spela för folk också. Nej, vi börjar faktiskt som ett engångsprojekt i gamla kraftstation i Deje. Det skulle vara once in a lifetime, en gång aldrig mer, men vi kunde liksom inte sluta efter det för att vi hade så jäkla roligt. Så då, sen har vi fortsatt. Och det, vad är det för typ av musik? Det är folkmusik i botten, men sen lägger vi en hårdrockstouch på den. Så det är lite mer sväng än vad man normalt brukar förknippa med folkmusik. Hur länge har ni spelat då? Det blir 3 år nu snart, tror jag. Par, 3 år. Hur kom det sig att det dröjde så länge innan ni släppte en skiva? Ja, alltså vi har ju lite familjer och liv utanför spelandet. Det är ju något vi pysslar med på kvällar och helger när vi hinner med sådär. Så, och vi ser, det viktigaste är att ha kul och inte stressa fram något. Och nu är det releasefest här på Claessons andra här på Kronparken. Blir det någon turné nu då, eller? Vi får väl se. Det är lite sådär att ja, vi tar en sak i taget och ser vart musiken för oss. Det är lite det i pilgrimsresa i musiken för oss. Därav namnet kommer. Thank you.